Vi är i Jönköping. Det är ett livsavgörande seriespel för kungen. Hur laddar spelarna upp inför det avgörande seriespelet? Vi ska ta oss en titt här på rum 422. Nej, jag har fått det med fjärden nu. Ja, bra. Hans, du vet att det är kraftigt uppe annars. Han får hålla kärringen här. Han har vunnit 700, men han vågar inte satsa på fotan extra. Nej. Han jävlar. Jag har ju offrat i 250 spänn. Det var faktiskt gjort faktiskt. Offrat? Ja. Du har ju gamblat, säger du. Ja, man kan ju vara fel i folk också. Hans, försök inte. Du vet hur det brukar sluta.